gamla idylliska hult, sedan generationer tillbaka känd för sina goda yxor, där det ligger inbäddat på sluttningen till det fagra Kolmården, börjar nu vår rundvandring genom Holmens alla verksamheter. Och vi bekantar oss med Hults bruk först efter några utblickar över Ågelsjöns vindbehängda vatten. Det är vid det sydöstra ända det 250-åriga bruket är beläget. Det anlades 1697 av Jacob Reenstierna. Själva bruket ligger i Ågelsjöns ravin. Ända sedan stenåldern har man kunnat tillverka goda yxor i den här orten. Man har funnit omkring 200 grönstensyxor med skärvor från tillverkningen. I den dag som är har Hults yxor av prima svensk stål rotat rykte över hela världen. 2,5 sekels erfarenhet av järnmanufaktur ligger alltså bakom yxsmidet till Hults bruk. Besökaren som vandrar genom verkstäder, smedja och sliteri kan heller inte undgå att märka hur väl de förpliktande traditionerna förvaltas av dem som nu arbetar i det gamla fina hantverket. Här ser vi en Hults yxa i det första tillblivelsestadium. Det är själva ämnena som sitts till. Sedan yxämnena värms i ugn, pålas det och fästas ut i 3 yxpressar. Sedan kommer yxorna ner i sliteriet där det färdigslipas i olika etapper. Ridande på sina sistbräden sätter sliparna an yxorna mot de snurrande stenarna och skivorna, och deras arbetsmelodi fyller den gamla verkstaden med sina gälla och genomträngande toner. Många olika kontrollinstanser Hults alla yxmodeller måste passera. Men när de fått sin etikett, då är de också färdiga att över hela jorden försvara sitt goda namn och rykte. I tropiska urskogar och mot norrländska turor har yxorna från det östgötska Hults svingats.